När jag gick i skolan så var det en dansk kille som började i vår klass som hade fått gått om ett år. Och han blev lite mobbad och han började stamma och folk retade honom för det. Och det blev en ond spiral. Men det finns faktiskt sagor som är sanna som H.C. Andersson, Fula Ankungen och så vidare. För vi skulle ha den strängaste läraren på hela skolan skulle vi ha, och alla som mobbade honom var livrädda för den här läraren. Och när han öppnade dörren när vi skulle ha musik för första gången med honom, så gör dansken, han gör ett jättekonstigt ljud, typ exakt som ni lät innan. Och han, musikläraren, det första han säger till oss är du dum i huvudet eller? Och då svarar han, nej, men du kanske är det. Och det tyckte jag var så bra, så jag gjorde en låt och han blev ju jätteomtyckt efter det. Stuttering Dublin.